Jag heter Martin Lindgren, jag är sjätte dan i Aido. Jag är tränare för Aido-delen i Kimbukan Skellefteå Budoklubb. Aido brukar man säga är konsten att dra och hantera det japanska svärdet. Det har en gammal historia och det bygger på att man i en och samma rörelse drar svärdet från bältet och använder det för att göra en attack eller för att avvärja en attack. Aido är en ganska traditionell japansk budo. Det innehåller mycket traditioner, lite ritualer som vi följer. Vi bugar alltid när vi går in i träningslokalen. Vi bugar för svärdet, vi bugar för varandra för att visa respekt för varandra och det livsfarliga vapen som vi använder och tränar med och som vi samtidigt tränar för att aldrig använda. I Aido så har vi ingen verklig motståndare eftersom vi använder skarpa vapen ibland. Så man tränar mot imaginära motståndare. Och det finns i varje form vi tränar så finns det ett scenario som man utgår ifrån och så agerar man utifrån det. Och då ska man försöka ha den inlevelsen att man gör de här rörelserna som om de här motståndarna finns på riktigt. Där gäller det att försöka ha det här fokuset och inlevelsen och samtidigt göra alla rörelser rätt. Vi tränar ju framförallt former, eller kata som det heter. Och varje Aido-form startar man med svärdet i baljan i bältet. Och så drar man och använder svärdet i en och samma rörelse. Så en form brukar bestå av att man drar svärdet, man stoppar en attack mot den och sen så gör man ett avgörande hugg mot den imaginära motståndaren. Man gör ett symboliskt avlägsnande av blodet från klingan och sen stoppar man tillbaka svärdet kontrollerat i baljan och sen har man hela tiden den mentala uppföljningen, fokuset. Vi tränar i lite traditionella japanska kläder. Det består av en träningsjacka, ett bälte och någonting som heter hakama som är en tvådelad byxkjol kan man säga. Svärdet vi tränar med heter katana. Det består av själva klingan, parerplåt, handtag och balja av trä. Man kan om man vill tävla i Aido. Det går till så att man går upp 2 personer samtidigt och gör sina former parallellt så man tävlar inte mot varandra. Utan det blir mer som en uppvisningstävling men mot en specifik annan person. Är du intresserad av att träna, hör av dig om du känner till någon klubb och annars kolla upp närmsta klubb, vart den finns på Kendo-förbundets hemsida. Du behöver inte ha någon utrustning till att börja med, du brukar få låna ett träsvärd, det funkar utmärkt. Så bara kom dit och testa på och se om du fastnar för det här.